God morgon alla storfiskare! Idag befinner jag mig utanför Dollarstore för vi ska köra en butikschallenge igen. Och ni undrar säkert vart Linus är, så jag tycker vi tar och tittar på vart han befinner sig. Så går jag in och kikar på lite fiskegrejer så länge. God morgon! Jag står utanför Jula i Västervik och det är min butik. Jag ska handla betorna till dagens tävling. Jag hoppas att vi kommer hitta betorna som kommer ta mig till vinst. Men medan jag går in så tycker jag att ni får kika på vad Fredrik handlar. Så nu rör vi oss. Jajamän, budgeten för dagens tävling ligger på 500 kronor var. Så jag har valt ett spö som är från Fladen, kostar 250 kronor. På den här rullen sitter en 0,30 lina och spöet klarar 10-30 grams beten. Lite mjukare, men det tror jag kan bli riktigt roligt att drilla stora gäddor på, som jag hoppas att vi kommer dra. Nu tar vi och kika på lite beten, för de har en hel del här. Till att börja med, för att det sitter en nylonlina på rullen, så det är superviktigt att ha en krallig taps längst ner. Gäddorna biter jag av linan direkt annars. Två sådana paket. Jag har valt en Conrad Pike Beast och en Predator Jerk i de färgerna. En Scarytail från Fladen och ett skeddrag. Sist men inte minst, tre jiggar från Storm. De här tror jag verkligen på. Hungrig vårgädda. Kommer ta de här stenhårt. Medan jag går och betalar så tar vi kika på hur det ser ut för Linus. Det här spöet jag har valt är ett Traveler från Kajoba som är ett teleskopspö som blir 210 cm när man vecklar ute och är 10-40 gram. Och alla andra spön jag har hittat som är upp till 40 gram har varit så dyra, så därför väljer jag det här. Då får vi se om det funkar eller inte, men vi testar i alla fall. Och de beten jag har valt är en Scarytail, en liten variant. Vi har tafsar såklart. Vi har valt lite jiggar från Kajoba. Ett stycke hårbete från Kajoba också. Vi får se hur det funkar. Och de här jiggarna från Berkeley, Pulshad, i lite olika storlekar. Och de här betena hoppas att jag lyckas slå Fredrik, för att nu är det fasen dags för mig att vinna. Men nu tycker jag att vi drar ut i båten så får ni höra reglerna där. Let's fish. God morgon! Nu sitter vi här i båten. Nu är det dags. Vi visar varandra vad vi har köpt för grejer. Vi är riktigt taggade på att sätta igång. Hur kommer det gå till idag, Linus? Vi kör de två längsta gäddorna. Den vinner. Och till vår hjälp har vi en stycke mätbräda här. Men betet jag tror jag kommer få mest fisk på idag är de här. Små abborrjiggarna. De ser heta ut. Ja. De ser heta ut. Det är mitt tailbete, men jag tror att ja, den här kan gå hett. Och jag tror ju på den där. Ja. Ett typiskt vårbete. Ja. Den där, mycket rassel. En fin tail som kommer dansa. Och vi vet ju att i det här vattnet så har ju tailbeten funkat extremt bra. Så att han kan bli farlig idag. Kan bli riktigt farlig. Jag är supertaggad på att köra. Jag också. Skitfiske på det. Detsamma. Må bästa man vinna. Jajamän. Nu kör vi. Första kastet. Ganska långt. Rullen låter fint. Kommer vi tokig på den här idag. Så då. Jag knyter på tafs och bete hänger där. 0,30 lina. Så det gäller ju att vara försiktig när gäddorna hugger. För hård broms tror jag inte på idag. För då kunde de dra sönder linan. Vi tar första kastet. Oh, vad det knakar. Jag tror du står lite lugnt med det. Det är så tunga beten. Det är just det. Från 10-30 gram. Så de betorna jag köpte idag, de är egentligen för tunga för det här spöet. Jag tror du kommer få fisk nu. Så det gäller att... Ja, jag kommer få vara riktigt försiktig med att kasta de här tunga betorna. Men jag tror på långsamt fiskat. Vi får se om det kan kliva på något här direkt. Här har vi den första. Sitter dåligt krokar också där. Kan inte ge motrum här. Spöet. Det är inte bara att ta tassen, vi måste ju mäta fisken också. Nej, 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 lossna inte nu. Jula grejer, levererar. Han är emot, ser du. Jag får han inte till 79. Han är 78,5. Så 78. 78 cm och min lilla abborrjigg.
Jag kan säga att det kändes knappt när han högg för att det flexar så mycket i spöt och i linan. Men 78 cm, det är en bra tävlingsvis faktiskt. Han ska vi se vad. Bra jobbat! Tack! Linus fick ju få abborrefärgat. Så att, ska vi gå på färgmässigt så påminner den här lite grann om den. Nu är det ju tävling. Nu gäller det ju att dra fram sina vassaste kort direkt. Så att, ja, hoppas vi att den här kan leverera lite fisk. Försöka jörka den här på det här mjuka spöt. Genom att jobba med spöt så här samtidigt som jag vevar. Så kommer betet få en riktigt fin gång i vattnet. Och ta ett kast. Se om det kan leverera. Ja, ja. Är det så? Min nästa. Oj. Och det är en jätteliten gädda. Han är urstark. På de här grejerna. Så här ska de tas. Ner i svalget. Det är bra att han tar ordentligt. För att han känner typ inte när huggen. Eller när fisken hugger. Det är så mjukt spöt. 63 cm då. En liten gädda. Roligt. På julagrejerna. Funkar ju uppenbarligen. Abborren jag trodde på i början. Ska vi simma hem? Så då slänger vi på den här jiggen. Överraskande så är det rassel i jiggskallen. Aldrig varit med om tidigare. 12 gram väger den. Vassskyddad med den här lilla stålgrejen. Så att vassstrån och annat som hamnar här ovanpå. Förhoppningsvis styrs undan och inte fastnar på kroken. Ska vi se vad den går för. Den här är farlig, Fredrik. Den här är farlig. Det här hoppas jag att de vill ha nu. Jag sitter min första fisk. Gör det. Riktigt kul. Det tog på jiggen. Långsamt fiskad. Oj, oj, oj. Jag har svårt att bedöma. Jag tror det är större. Det här kan vara större. Det var ganska tunga knyckar när den väl... Den håller sig väldigt djupt. Den håller sig djupt. Jag tror den är jättestor. Oj, oj, oj. Nej, den var inte så stor. Åh, oh, jävlar. Den var inte så stor. Nej, det är spöt som lurar av. Men kul i alla fall. Första fisken. Den här vill jag gärna ha upp och mäta. Han har svårt. Han har slukat. 64 cm. En bra start. Nu kan de ju bara bli större. Den här ska få simma hem lite snabbt. Tar vi en till nu. Tack för fighten. Bye bye. Yes. Det är alla viktigt. Står och harvar. Står och byter beten. De hugger inte. Men där satt den. Första poängen. Yes! Nu kör vi vidare. Sitter den till? Nej, jag tappar. Och en fisk till? Ja. På botten? Ja. Men va? Eller han tog i droppet. Alltså. Ja. Ändå när jag abborre. Kanske att en fisk till för mig. Han lossnar. Nej! Nej.
Vad hände, Linus? Ja, jag tappade en fisk igen. Fan. Jag ska inte svära, men den där var lite större var den. Kan det ha varit en gren? Det var synd. Det var en bättre fisk. Du är het idag. En bättre fisk var den var. Så då har vi drivit runt nästan hela sjön. Det är inte så stor sjö det här, en lite mindre skogssjö som jag fiskade i förut. Men jag har sett att det börjar poppa lite betesfisk i ytan. Jag ser att det är några större individer som jagar dem. Så att jag hänger på skeddraget, vet att jag kan vara riktigt effektiv på gädda. Just för att de har som föda mört och lite mindre betesfisk. Så att den här, ja, jag vet att det kan leverera fisk. Vi testar, det är aldrig fel att köra med ett skeddrag. Ta ett kast. Jag vet att de är ganska lättkastade. Man kommer långt också. Kastar ut det. Låter det sjunka lite grann. Nästan ner till botten. Och sen bara veva hem det monotont. Kommer kännas hela spöet när skeden börjar wobbla i vattnet. Sen kommer ett stenhårt hugg. Och då sitter redan där förhoppningsvis. Det är massa betesfisk. Mm. Oh, där satt den! Direkt! Nej, släppte det! Det släppte! Jag kunde inte göra mothugg! Nej! Vilket hugg! Åh, vilket hugg! Direkt! Här ankrar vi. På första kastet! Julagrejen har ju levererat mera fisk. Jag har ju fått några hugg på mina grejer, men just för idag så står väldigt still. Jag tror gäddorna har gått ner på djupet och ställt sig på grund av väderomslaget. Förmodligen. Igår hade vi ungefär 10 grader ute. Nu har vi 2-3. Riktigt kyligt i vindarna. Så det kan göra så att fisken blir lite passiv. Men vi har några timmar kvar att köra. Vi får se om det kliver in lite bättre fisk. Sådär då, tänkte prata lite om varför vi gör de här butikschallengerna som vi gör. Det vi vill visa är att man kan få fisk, och både gädda, abborre och stor fisk, på grejer som inte kostar multum. Jag menar, det här tailbetet som Fredrik handlade av Dollarstore, 50 kronor. Just idag har den inte levererat fisk, inte än i alla fall. Men de har ju funkat förut jättebra, och man behöver inte betala jättedyra pengar för att få ett bra fiske liksom. Och det är ju någonting vi vill visa med de här produktionerna. Så att jätteroligt faktiskt att de här billigare grejerna kan leverera fisk. Och är man ny på fisket så ska man våga testa de här grejerna. Det är, oftast funkar de väldigt väldigt bra. Man behöver inte ha de här dyraste spöna eller betna som alla proffs använder. Så att det är våra tips faktiskt. Och spöna har ju funkat väldigt, väldigt bra idag också. Kastat bra, både för mig och Fredrik. Det man kan tänka på kan väl vara att linorna kanske kan bytas ut. Oftast kan de vara väldigt sköra. De har hängt kanske länge i affären och sådär. Så där skulle man kan tänka på att byta ut linan, kanske till en flätlina istället. Annars tror jag spöna funkar klockrent faktiskt. Så har ni några frågor om produkter och sådär, så skriv till oss på Instagram så kan vi svara på det vi kan. Men nu tycker jag att vi tar lite fisk. Sådär ja, äntligen. Det har gått länge nu utan en fisk. Nu ska vi bara inte tappa den här, jag har tappat några stycken sista tiden. Den där var det lite mer. Nej! Nej! Släppte den med? Så är det som nej, men händer. Oh. Den där var ju lite bättre om man säger den lilla som du har. Ja. Den hade plussat på dig lite i centimeter. Den var nog 75 i alla fall. Ja, det är småbeten som gäller idag. Mm. Men det är ju tyvärr nylonlina, mjukt spö. Det är svårt att sätta krokarna ordentligt. Jag tycker att det satte mothugget där gånger två. Kände han, satte motorget en gång till tyckte jag. Men nej du, de vill inte upp. Tredje fisk jag tappar i båten nu. Ja, det är det.
Men ja, ja, det är bara att fortsätta köra. Där då har vi åkt upp och ska göra sista driften då. Regnet börjar komma in och fisket är ju verkligen svårt idag. Jag har varit i kontakt med ganska mycket fisk, men jag vet inte om det bara är spöt eller om de liksom tar dåligt. Att de inte hugger hårt. Det är därför jag missar mycket. Jag vet inte. Det har varit riktigt svårt som sagt. Men det är ju också att det har varit var bra väder igår. Vart ett kallras i natt, var minusgrader. Fick skrapa rutorna på bilen. Typiskt aprilväder. Så jag tror att det har påverkat fisken idag. Men vi kämpar på sista stunden här och ser om vi lyckas dra en feting som vi hoppas på. Så där då, då börjar regnet ösa ner och vi skyndar oss in i bilen. Så att ja, det här är en ny produktion vi tänker starta med och fortsätta med resten av året som vi har valt att kalla butikskampen. Och vi har ju en vinnare idag. Linus lyckas ju plocka de två längsta fiskarna. Jag fixade ju bara en fisk så att ja, jag hamnade på sista plats. Grattis Linus, du tog hem det. Eller andra plats kan man också säga. Ja, ja. Precis. Ja. Näst först. Ja, näst först. Men som sagt, i nästa avsnitt av den här produktionen kommer ni få se vilken butik Linus kommer få handla ifrån. Och då möta Dollarstore som står kvar hos mig. Den som vinner varje gång, den får ju handla från en ny butik. Amen. Ja. Roligt. Men har du gillat det du har fått se idag, glöm inte att tumma upp klippet. Börja gärna prenumerera på vår YouTube-kanal om du inte gör det redan. Till nästa gång, skitfiske på er. Let's fish.